Hallå och välkomna till en ny challenge. Yay. Det var ganska länge sedan vi gjorde en tillsammans. Och vad är det som ska hända? Vi ska testa choklad. Eller vi ska inte testa choklad. Vi ska ha ögonbindel och försöka gissa vad det är. Ja, i alla fall. Så vi har en tröja. Som... Men ew! Din fis! Fy! Så i alla fall, vi har 8 stycken choklader. Chokladen. Chokladkakor. Så vilka smak har du där borta i din lilla hög? Digestive, apelsinkrokant, drömkrisp och frukt och mandel. Och jag har daim, gräddnougat, svejsnöt och den vanliga marabou. Så nu är frågan hur vi ska liksom så här sätta igång den här. Åh, snygg tröja. Var du köpt den? Ungefär samma som... Kan du vara det? Ja. High five. Så nu är det så här, jag tycker vi kör... Stensaxpåse. Ska jag börja då? Ja, det blir. Ja, men då börjar jag. Jag ska visa dem nu, vilken det är som jag väljer som första. Här är den första, som ska in i Evelinas mun. Den. Varsågod. Vad gör du? Det är choklad på din mun. Ja, men jag känner på den. Men in med hela i munnen. Varför det? Därför det. Du äter jävligt sakta, in med den hela munnen. In med den i munnen! Så vad var det för något? Jag vet inte. Nej. Okej, jag ska säga vilka vi har. Vi har vanlig marabou, vi har dine, vi har sexlöt, vi har gräddnougat. Vill du ha ett fiskar? Vi får göra det. Okej. Frukt och mandel. Wee! Kan jag få spotta ut nu? Spotta? Åh, fan vad fint. Okej. Då har du fått 1 av 8 då. Kör vi den här? Se om du sätter den här då. In med hela munnen. In med hela. In med hela. Det är ju Sive. Ja, grattis. Nu kör vi. Varsågod. Men den här är ju stor. That's what she said! Har du köpt Anna, Claude? Nej, det är exakt samma storlek på alla. Du ljuger. Nej. Fan, vad är det här för någon? Jag smakar nougat. Hade vi 1 eller 2 med nougat? Får vi gissa på det? Den med nougat. Vad heter den då? Det finns en som heter drömkrisp och den är det inte. Det är den andra. Ja. Ja, den heter nanana nougat. Nej, den heter gräddnougat, inte nanana. Ja, men det var ju den jag menar. Men varför sa du till det då? Men jag sa ju den nougat. Nej, du sa ju nej. Men jag kommer inte på vad det första var innan nougat. Ja. 3 av 8. Den här kör vi nu. Varsågod. Say what? Vad vanligt. Ja. Oro äcklig. Ja, men det var ju fan helt plain och... Ja, men den smakar inte som en riktig marabou. Nej, men den smakar annorlunda. Eftersom de måste ha ändra receptet. Ja, vi får ringa marabou och skälla ut dem då. Ja. Mm. Nej, inte skälla ut dem. Bara ifrågasätta. Ja, okej. Nu tar vi denna. Den kommer bli god. Ja, det kommer den. Hoppas jag. Om det inte är apelsinkrokant. Jo, in med den i munnen. Men det var då fan kvinna. Svenskvinnöt. Ja, bra. Ja, den går väl fan inte att misslyckas på. Då tar vi. Okej, okay. Jo, in med den i munnen. What the fuck? Tau, vad slår du mig? Jag rinner ut andetag. Jag är långt ifrån dig, svara istället på dime. Det. Ja, tog det så lång tid för att säga dime. Okej, okay, då kör vi den här. Är du redo? Nej. För den näst sista. Hur fan lyckas ta den själv och du inte såg någonting? Varför fan letar jag antagligen den stod jag framme någonstans? Är du redo? Mm. Varsågod. Det är också sån här gäck. Ja, jag vet inte varför. Nej, det smakar bara kola i munnen. Jag kanske borde bli sina provsmaker istället. Någon drömkrisp i så fall. Mm. Och den sista har vi här. Kant. Ja, men den ska du också smaka. Fy! Aj, fy! Här får jag bara kolen. Aj, fy! Alltså, ni som äter apelsinkrokant. Hur kan ni äta? Ja. Du klarar hela tanden. Lite där.
Everybody was coming. 8 utav 8. Nej, för. Det håller inte. Nej. Snyggt. Jag blundade där under också. Ja. Lovar du? Ja, men jag ser ingenting. Bredo! Vi börjar med den här. Så gör man. Vanlig choklad. Ja. Fan då! Nu går vi på nästa. Här. Apelsin. Yay! Yay! Hade du haft fel på den så hade du varit dålig. Ja, för jag tycker om den. Den här. Ja. Smakar det inte? Vad är det smaskar? Ja, men smaka vanlig choklad. Det är alltså... Det finns ingenting i den som jag, den biten jag fick. Mm. Ja, men vill du ha till då? Vänta. Ja, jag vill ha till. Va, men va? Gräddnougat? Nej, frukt och mandel. Va? Men det var frukt och mandel i alla fall. Det innebär att jag rent tekniskt sett har vunnit. Jo, vi kör på den här. Fel. Jag lyfte handen. Jaha, men... Ja, men du sa ju gräddnougat. Vad fan är det här då? Vet jag inte det. Men du har med ens. Drömkrisp, digestive, gräddnougat, daim, svetschnatt. Nougaten, alltså... Det smakar nog gott. Ja, men det är drömkrisp. Och drömkrispen är mjölkchoklad med nougatfyllning. Med krisp. Ja, det var inget krisp i den. Jo, det var det. No. Inte mycket. Nej, men... det kan jag inte sitta. Ska det heta krisp så ska det fan vara krisp. Men vi kör på den här nu. Det var krisp. Mhm. Har vi sagt daim? Nej. Nej, då är det daim. Ja. Yay! Så, Marabou. Det är krisp. Jävla. Frukt och man. Nu tar vi den här. Fram handen. Nu tar vi kvar. Gräddnougat, digestive och svetschnatt. Gräddnougat. Ja. Yay! Ja, den här smakar exakt samma som den andra. Ja, men den andra, alltså om du hade fått smaka dem precis efter varandra så hade du känt att det var krisp i den andra. Antagligen. Ja. Kanske, jag vet inte, men det smakar likadant. Kanske ska svälja först. Svetschnatt. Vad fan ligger stället? Det här är också krisp. Ja, den sista som är kvar då är ju svetschnatt. Mm. Så jag kan få den också. Ja, visst. Den smakar som den, men det var inte de biten jag ville ha. Så vilka hade du rätt på? Digestive, svetschnatt, gräddnougat tror jag. Ja! Ja, jag ser ingenting! I'm legally blind! Ja, du vann ju i alla fall. Det är första gången jag faktiskt vinner mot dig. Ja, det är fan inte ofta du vinner. Nej, inte mot dig när vi kör själva i alla fall. 8 utav 8 alltså. Det innebär att jag är grym choklad. Ja, men det här är inte alla mörs. Så här har du ditt pris. Du får avföra 8 låsanskott. Som en vinst. För att det är 8 chokladen. Det satt det. Så, varsågod. Där kommer den. Tyckligt. Och ifall ni tyckte om den här challengen med alla choklader som nästan Marabou har, jag vet det finns jättemånga fler. Ja. Men testa dina smaklökar ifall ni klarar mer. Kan ni slå Evelina så gör challengen. Tagga oss på Instagram när ni har gjort den och sådär, jag vet inte. Så vi kan liksom se ifall ni gjorde det. Så det var allting för den här challengen. Och du sitter och mumsar i den fortfarande. Ja. Fan, gillar videon, ge den fet tumme upp, glöm inte bort att dela och allting. Och så får ni ha det jävligt gött. Och så får ni ha det så bra. Peace out. I'm fucking smacked. Don't know where I'm at. All I know is that I'm a pound of 30 rack. Till I'm motherfucking blacked. Yeah, that's a fact. Got the frat house packed while I'm grabbing on some ass. No one's loving that. They got the best weed and all the nosebleeds, 'cause they love to party. Then out to see you, they got the cold brews. So many babies.